Andreas Jonsson, sjunde plats. Känslor nu? Nej, men alltså, jag tyckte jag gjorde allt det jag ville göra den här veckan. Jag har aldrig, tycker jag, gjort ett snyggare nummer. Jag har aldrig haft en bättre låt, alltså vad jag personligen tycker. Och vi har haft en fantastisk vecka här i Östersund. Men uppenbarligen så var det för subtilt för den här deltävlingen just från Östersund. Så att det är besvikelse, ja, jo, det är väl klart, man vill alltid att det ska gå vidare. Men hade jag varit missnöjd, eller hade jag tänkt att jag hade fuskat med någonting, och så hade det varit en större besvikelse. Men det, jag känner att jag har gjort allt. Vi hade en, och det vi gjorde i sändningen var så bra. Så att det och jag kände, men det föll väl uppenbarligen mellan stolarna i en vecka som har väldigt mycket spretande uttryck liksom. Du nämnde de andra artisterna här. Var det ett starkt startfält här? Var det det som gjorde att det... Ja, men det var ju väldigt spretande startfält med mycket olika uttryck, och det såg vi onekligen med de som har vunnit eller gått vidare här också. Det, så att det, ja, det, vad mer kan man göra än att bara göra det som man tror på liksom. Jag har haft en av de bästa veckorna här i, av alla mina medverkande veckor. Så att, och med tanke på vad jag har fått in och vad folk har skrivit om det, så den här låten kommer ha sitt liv, och det här är jag oerhört stolt över. Men det måste ju vara, som du nämnde själv, att bästa låt som du skrivit personligen. Då måste ju en sån här förlust också ta lite extra hjärtat. Ja, men det är också, man ska ju se det i perspektivet att det är underhållningstv. En lördag från Östersund, och med den omgivningen och alla de uttrycken som är. Det är bombardemang av olika intryck, och då kan en sån låt som vi har liksom faller lite mellan, behöver längre startsträcka och folk vill ha andra saker. Och det, men jag är övertygad om att den har hittat hem till dem som jag vill att den ska hitta hem till. Så att det är det enda som är viktigt för mig. Hur ser framtiden ut för dig nu? Hur mycket kommer du medverka i Mello framöver? Man ska aldrig säga aldrig. Men vad ska jag inte det? Det gick väl så där sist kom jag. Nej, men alltså, jag älskar att skriva poplåtar. Mitt liv är att stå på scen. Jag älskar i och för sig att stå på en scen när man hellre när det är tvåvägs kommunikation. Men om man skriver en låt som man tycker skulle kunna vara ämnad för den här arenan, så är det väl okej. Men så kan man skriva låtar för andra syften också, eller för andra sätt att få ut sin musik. Men det finns mer i världen än Mello, kan vi konstatera. Det finns väldigt mycket mer i världen än Mello. Det konstaterar vi. Tack så mycket, Andreas Jonsson.